where they're rooting hard. Tell them I'd be big in a game like she went and got them breasts. Eskil ryker. Bubba, du får laga köksfläkten så jag kan raka inomhus. Bubba, det ryker här. Jag tror att det brinner. Saker funkar inte här. Vad gör du? Jag väntar på att korvarna ska bli klara. Ja, vad roligt. Okej, då är vi här i en as legit bastu. Körvarna är klara! Götjubbe. Körvar är klara. Det blir jättebra.